Nu så tänkte vi regera, eller regera, så tänker jag se. Nu ska vi regera på nästa bidrag, och det är deltävling 1 som såklart som vi håller på med i Diffusman 2022. Theo, som du vill. Som du vill, Marcus. Ja, vi kan göra som du som är vill med de här två. Nej, absolut inte. Så att, ja, vad har du bakgrund om, Theo? Jag har bara hört lite av hans musik och... Ja. Och det är jag har inte hört så mycket av Theos. Nej. Ja, vi får se här som en ny låt nu som kommer i Melodifestivalen här, så vi får se vad jag tycker. Ja. Så att, men utifrån vad jag kunde höra så lät det mycket som... Såklart, det som Axel Sjöström är som textmusik så lät det väldigt mycket så här. Jag vet den här låten, som jag sa tidigare. När ingen ser. Ja, när ingen ser. Typ den stilen på musik, men vi får se. Mm. Så att, ja, vi ser om 1, 2, 3. Så vi nummer 3, som du vill, välkommen Theos! Mm, det där kommer vi mycket om Erik Sades start. Ja. När han hade sjungit det där Sting. Ja, jag tror att han fick mycket inspiration där. Och mer och lite andra, jag tror. Ja. Eurovision Song Contest och andra. Precis. Intressant jacka på en... En väst. Eller, alltså väst, ja. Ja. Väst med pyjamaskväll, typ. Nej, det är väl bara mjukisbyxor. Ja, mjukisbyxor och, ja, typ. Mm. Ganska intressant, ja. Som du vill, Marcus. Häftig klädstil. Var du bakstansare också? Ja, jag gillar faktiskt refrängen på den låten. Som du vill, som du vill. Så att... Det är vad jag kallar för riktig babbo. Va? Ja, det är vad jag kallar för spegelbakgrund. Eller spegelmörker. Det är roligt att publiken får bara det är... Jag hade för mig att de inte kunde få in publik. Det satt mycket i alla fall runt omkring. Ja, men restriktionen är inte över än. Nej, det var att, inte så mycket, men du ser att det inte så mycket som det är, men det är ju publik. Ja, publik, ja, men jag ger mig gärna om det är de som köper biljetter. Nej, för de hade jag... Det var några kändisar som jag såg. Ja, men troligtvis några från... Kanske bara de kända personer. Troligtvis så att de som kan komma och titta så bara för att det ska se ut som att det är publik. Annars så hade de ju inställt alla biljetter. Ja. Förutom finalen, ja. Det var väl mest, jag vet inte. Ja, men jag tror att det är lite konstigt då. Ja, vi får se. Men för att biljetterna är inte fallet tillbaka. Så vet inte om de fick komma in. Det var väl att de fick komma in och tycken så de hade begeistrat antal, eller? Ja, kanske det. Fast de hade flyttat här till Stockholm istället för Malmö. För de är just nu i Stockholm och ska egentligen vara i Malmö nu. Mm. Så det är lite orättvist de som beställde biljetter i Malmö då ska åka till Stockholm. Ja, jag vet inte. Det var väl i Avicii Arena? Ja, de ska vara i Avicii Arena. Så. Mm. Det är som de är just nu. På ett sätt positivt, på ett sätt har större... inte för att säga att Malmö har en stor arena, men det är lika stor som Avicii Arena skulle de vara. Tror jag inte. Ja, Marcus, det är så du ska göra. Upp i stil. Nej. Du har riktigt fluffig hår, så det är perfekt. Så att, ja. Ja. Härligt. Ja. Jag tyckte det var en ganska bra låt från Theo just där, så att, som du vill. Jag tyckte faktiskt om stämningen och refrängen där faktiskt. Mm. Någonting vi ska nämna i alla fall är att vi kan inte lyssna på låtarna högt. För det som ni inte hör så är det tyvärr det på grund av kopierätter och så där vidare. Ja. För Marcus har inte förklarat det från början. Nej. Så att tyvärr så kommer det vara sådär. Och vi kommer prata tyvärr mellan. Vi vill gärna lyssna på låten helt och hållet. Men tyvärr så måste vi lyssna dem tyst. Väldigt, inte, lite grann men inte så högt. Men samtidigt också måste vi prata mellan varför vi kopierar rätt. Tack vare Melodifestivalen och SVT. För man kan inte reagera tyvärr. Nej. Hur man vill. Så att ja, vad säger du? Ja, låten tyckte jag var... Den var bra men var extremt lik Axel Sjöströms låt. Ingen ser. Extremt
Lika, han hade, tycker jag. Han hade inget vatten på scenen, vet du? Ja, svagt skister. Dansa i vatten! Då hade han en vattenfläkt. Ja, ja, men annars... Då kan inte vara lik Marcus. Han vill låta överlag, tycker jag. Ja, så, tycker jag att det var jättelikt likt. Så, så fort jag hörde den, bara... Jag hörde precis som att jag lyssnade på Axel Schylström med helt, bara andra texten, tycker jag. Han har gjort text och sånt. Ja, men annars tyckte jag verkligen om låten och utförande. Både dansarna och klädstilarna. Och, jag tyckte verkligen om låten. Mm. Ja, härligt. Tills du... Jag sa till honom att han skulle förmå troligtvis gå i semifinal. Tror jag. Ja. Om jag vill gissa. Så att, jag tror inte han åker ut. Jag tror han kommer till semifinal. Nej. Jag tror inte han kommer till final. Hesse Marcus tror, jo det var det du trodde. Jo, det var... Jo, och han den andra... Robert Bengtsson. Nej, det var, du trodde på den här... Skånska killen. Eller var det tvärtom? Ah, skitsamma. Ja. I alla fall, ja. Jättebra låt sånt. Ja. Yes, det är bra.